Jag gick på öppet hus innan jag bestämde mig i flera olika städer. Men gör det så kommer man på vart man vill vara. Det kommer kännas rätt. Jag heter Amelia Stridsberg och jag går första året på media, kommunikation, inriktning, hälsa. När jag gick gymnasiet så var jag inte jätteintresserad av alla ämnen. Men det är lite ny. Det är så väckande för mig att sitta på en föreläsning och vara intresserad. Och det låter lite klyschigt, men väljer man rätt så märker man det ganska snabbt att timmarna går förbi så fort liksom. Och jag är bara taggad. Alltid varit intresserad av hur film och bilder skapas, men aldrig vetat hur det produceras. Så att det ska bli kul att lära sig hur man klipper, fotar och hur man tar sig runt ämnet från idé till ett resultat. De lärarna som vi träffar första dagen, de har ju jobbat väldigt hårt med att få den här linjen att vaknas till liv. Så de är väldigt taggade och har hjälpt oss redan mycket med hur vi ska plugga inför första tentan och sådär. Vilka hjälpmedel man kan använda och vad vi kommer göra. Så de har välkomnat oss jättebra. Det bästa med högskolan är att den är väldigt nytänkande. Det kommer nya program och nya linjer, inriktningar. Och man kan studera utomlands. Det är inte så typiskt traditionellt, utan de tänker lite utanför boxen, känns det som. Så att det är häftigt att vara med på den resan.